Statsminister Stefan Löfven utlyste ett extraval i mars idag. Vad tycker du om det? Jag tycker det var olyckligt. Det är svårt att se hur en valrörelse ska kunna handla om andra viktiga frågor och inte bara migration efter det som Sverigedemokraterna gjorde igår. Det är också svårt att se på vilket sätt den här ska lösa den parlamentariska kniviga situationen vi är inne i. Vi har sett opinionsmätningar som visar att det ser ut ungefär likadant idag som vid valet. Och sen så är ju frågan också om väljarna faktiskt är intresserade av ett val. 85% röstade i september. Hur många av dem är intresserade av att gå och rösta idag när politikerna har visat att de inte lyckas lösa den här situationen? Tror du att detta var vad Sverigedemokraterna ville ha fram med sitt beslut igår? De är helt outgrundliga. Det är alltid jättesvårt att se vad Sverigedemokraterna vill. Men tydligt var ju i alla fall. De kom ut som ett enfrågeparti. De visade att för dem är fråga nummer ett och den enda riktigt avgörande, det är inställningen till invandringen. Det blir svårt för de andra partierna att inte förhålla sig. Nu blir det en valrörelse här ganska så fort. Vilka alternativ kommer väljarna att ha? Det finns då dagens regeringsalternativ. De visar väldigt tydligt att de tänker gå till val tillsammans med Miljöpartiet och Socialdemokraterna och med sin budget som valplattform. Så har vi då Sverigedemokraterna som har varit väldigt tydliga med det är en fråga som gäller för dem. Och så har vi Alliansen. Vi har tidigare sagt att Alliansen vill inte gå till val därför att de har ingen tydlig ledare. Just det problemet verkar ändå vara ur världen. Anna Kinberg Batra som Moderaternas blivande ledare har en ganska tydlig ledarroll och fram till mars så kommer hon att ha vuxit in i den rollen och till och med vara vald till partiledare. Så det är mycket som talar för att Alliansen ändå kan göra en hyfsad valrörelse.